Då ska vi se. Skriv talet utan tiopotens. Jag tittar på tiopotensen och ser minus 2. Det är den som bestämmer hur stort det här talet blir. Så Eftersom den är negativ så börjar det här med nolla och Sen ska vi ha en nolla till eftersom exponenten är minus 2. Två, två nollor. Och sen skriver jag de här siffrorna utan kommatecken. Så två så det här blir alltså 0,027. Och jag kan se om jag har gjort rätt. Om jag tar det här decimalkommat. Flyttar det här två steg. Så får jag 2,7 som är det. Och eftersom jag flyttade till höger. Så blir det minus 2 då.